Nya Finess ger ditt hår volym och mjukhet på samma gång. Volym som syns och mjukhet som känns. Nya Finess är berikat med MP+, en unik fuktighetsgivare som återställer hårets naturliga fuktighetsbalans och ger det härlig volym och mjukhet. Vill du ha hår som är lika vackert som det känns? Då finns det bara ett val. Nya Finess. Du känner skillnaden.